Och här kommer flöjre. Vi syns jag bitcha Gosruje. Kom till sig fram. Ja. Yes. Bitcha Gosruje. Och vi får hoppa standa och vi börjar för Halt nere. halt nere. Syns jag orda väl. Bitcha Gosruje, bitcha Gosruje, bitcha Gosruje här är jag. Jenter kommer jobben, drönger kommer jobben, a bitcha Gosruje här är jag. Bitcha Gosruje, bitcha Gosruje, bitcha Gosruje här är jag. Kommer kom ju jag. Pappa kommer jobben, a bitcha Gosruje här är jag. Nu då, opera. Bitcha Gosruje, bitcha Gosruje, bitcha Gosruje här är jag. Kommer kom ju jag. Appar kommer jobben, a bitcha Gosruje här är jag. Så här ska det upp. Bitcha Gosruje, bitcha Gosruje, bitcha Gosruje här är jag. Så, länge kom ju jag. Länge man kommer jobben, a bitcha Gosruje här är jag. Har det gått? Jag hade det. Ja. Vi är mega neck till orla gott. Så att det dock så hade kommit in. Kan vara det? Så det den bat. Eller så det den röver. Nu var örs. Ja. Och onkel Doris och också så det där. Det är därför vi har en söve om Noah. Och vi har en sang som handlar om Noah just nu. Hör man inte vad jag kan? Jo, jag har alltid gjort det allt. Det gör det nu. Och hinne? Jo. Ja. Hej. Jo. Helt okej. Det är okej? Gott. Ja. Och en sanger handlar om Noah. Vi då han kanske inte mega väl, men som då han ordar väl. Vi får pröva. Längt bostur en dag. Vi får upp på santa, inte? Jo. Yes. Och föräldrarna jobbar det till nästa går. Vi det så nek vi gör det. Vi måste synja meka väl vi, yes, ja? Orda väl. Är det klar? Nu. Längt bostur en dag, god säger tär. Vi Noah och hans syner bitche öjna örs. Familja värld, hej Joron visar bär. Ta Noah och hans syner byggt och öjna örs. Och leivan ur Afrika och tigaren från India och buffelen ur Amerika och Norrby. Du kan säga vad du vill, men således vill det till. Ta Noah och hans syner byggt och öjna örs. Längt bostur en dag, god Herren säger tack. Vi Noah och hans syner bytje öjna örs. Familjan bjärga värld, hej Joron visar bär. Ta Noah och hans syner byggt och öjna örs. Giraffar och äppelsma, kamelar vid kulorna, bjadner och flöjrera och Ollerby. Du kan säga vad du vill, men således vill det till. Ta Noah och hans syner byggt och öjna örs. Har det gått? Vi taggar lustan oss väl. Yes, han går väl. Och vi må upp och standa. Ja. Ta må vi det, så? Gera teck. Ja, det är klart. För det synja rävel i harstelsen. Kom. Lustan nu så väl. Lägg kom. Lägg ner dig av botten under sjönon. Och puss och kom han här, fram ut det han som fär. Lägg ner dig av botten under sjönon. Då ska han ju bär, och i hjärtan någon tjassar. Han vill det inte bära den vän monon. Han flydde gode fra, och tro han akkur tar. Lägg ner dig av botten Och lägg ner dig av botten och lägg ner dig av botten under sjönon. Lustan Nu så väl, om Jonas och en kväll. Lägg ner dig av botten under
Mega gott. Ja, cool. Vi klar til Bersteins ronker David, jeg va? Ja, jeg hadde det. Orskar du det? Ja. Ja. Ta mamma standa. Vi må standa. Yes, han var man standa. Og minna sig, han var Ja. där stora, da. Ta han datt. Ja. Rysen. Og det var vera synes at jeg og Boom så gjør det rævlig hardt. Ja. Ordentlig hardt. Så alle reiser seg opp. Og spenner seg ut og synes jeg ordentlig hardt. Ikke? Yes. Yes. Nu får vi. Synes jeg ordentlig vel. Bärstan drongur David, bärstan slungeban. Bärstan drongur David, men han bä oss. Bärstan drongur David, bärstan lydel an. Bärstan drongur David, fem stöjnar tog han ta. Och en stöjn för slungeban, jo täffer runt och runt. Och en stöjn för slungeban, jo täffer runt och runt. Wow. Vidare till kvärt. Helt vi klarar inte att andra för att säga Ja. och vi nästan får tätch där härifrån. Yes. Helst ja? Jo. Vi vill se Boom så här som av nutjarn, helst ja? Det ska höras som alla klaxar. Ja, om alla klaxar. Ordentligt hardt. Vi har bra för att säga. Yes, hörra. Ordentligt gott. Bärstan drongur David, bärstan slungeban. Bärstan drongur David, men han bä och sang. Bärstan drongur David, bärstan lydel an. Bärstan drongur David, fem stöjnar tog han ta. Och ein större vore slungeban, jo täffer runt och runt. Och ein större vore slungeban, jo täffer runt och runt. Och runt och runt och runt och runt och runt och runt och runt. Och ein större vore runt och och risen för omkott. Yes. Ordentligt gott. Gott av där. Ordentligt gott. Nu vi allvarliga höjt, va? Ja. Halleluja. Ja. Ja. Tal Vi tar gående så sån ordentligt. Ja. Skulle vi fiska gentlemen och John? Ja. Ja. Jetnar upp och standa. Alla jenter och mammor och ommor och mostrar och allt det där uppe sanda. Kom upp på sanda, kom jenter. Mammor är på standa, ja. Mammor, alla jenter och mammor är på standa. Ja. Och mostrar, kom. Och ommor och isne. Så syns jag vid. Yes. Okej, vi är klar. Och drongs ner till må vara ordentligt klar. Yes. Ordentligt klar. Nu är det. Okej, kom igen. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, halleluja. Wow. Drongs ner var en neckbit. Helst ja? Vi var klara. Vi måste här. Ja, okej. Nu går till börja. Ja, vi börjar. Drongs upp på standa. Drongs upp på standa och pappan är vatt. Sitt jag lite här. Kom så. Halleluja, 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 halleluja. Sverige god. Sverige god. Tror i Sverige god. Tror i Sverige god. Tror i Sverige god. Skulle vi det ske att det var janlager? Jo, jag hade Det det. var mega gott. Det är jävligt gott. Han röpte fullgörst. Yes. Army för Lucas Sedon. Sørste sanger som er på standa. Nu får han upp på standa sørste vi. Så får han nästan på sidan.
Öll upp och standa och sjunga trätt. Och syns ju ordentligt väl vi. Han rökte fullgörs, han lever segra. Satans valde bråten, värskur ser ur fulltjama. Jesus är Herre, och halleluja. Kongarna kongur, jag blir när han är. Han rökte fullgörs, han lever segra. Satans valde bråten, värskur ser ur fulltjama. Jesus är Herre, och halleluja. Kongarna kongur, jag blir när han är. Jätterna, kom nu! Jesus är Herre, Jesus är Herre. Jesus är Herre, Jesus är Herre. Jesus är Herre. Jesus är Herre. Evil och i åkara. Han rökte fullgörs, han lever segra. Satans valde bråte, värskur ser ur fulltjama. Jesus är Herre, och halleluja. Kongarna kongur, jag blir när han är. Så ser du att hon lukar ner en lutta löte. Så får vi först att bya. Så hvis ötler sin till fria lik och hentna samman. Gå och god. Takk for ötler så fikk bøttene som kommet i sundagsskola i dag. Og takk for at du elskar okkon ötl. Og du erskja okkon. Og du gavst din son at dodja for okkon. Takk for at vi er frelst. Vi trykva til. Byd om at du skal sikna og varvøyda ötler så bøttene og tåra livsløy og tåra familier god. Læg okkon ötler tunna henter i Jesu navn. Amen. Jeg halte vi for at jeg har føringar der. Öll hei som har haft føringar der. Nu er det rann jeg folk. De får nekva gjøre. De kan ha mikrofoner viktig gå. Ja, akkurat godt. Så må du gå hånden opp hvis det er akkurat som har føringar der, så gjør han sørste sondag. Går hånden lekt opp til nok så riktig, så kjær her bare en. Hver sitter og sånn? Ah, her. Randi. Hon är blivit 5 år, en hela hand. Taurur. Here right. Taurur, han fyllt tutjar. Kjær. Yes. Sars du några rond? Here right, så. Ja. Malena, hon fyller 8 år. Malena 8 her. Jag kan ju. Här är en. Ja. Här är Iver Soldier. Kirsten, här. Maria. Hon blir tjejer. Maria tjejer. Här är det. Halt det rätt tror. Så styrs. Och här. Men det är blivit sejan. Hej, tjena. Ja. Mamma. Här var det några lugga va? Ska vi se att Troy smakar jag roll ordentligt kött nu. 2 och ja. Vi får synja för tajmon. Här står. Och hvis man tar det nu nog störst och folk så kan man gå resa sig upp och på stolen eftersom man fyller det. Så synja vi ett lucka och klappa och ända någon. Till lucka, att vatten är så glad. Och i vikon är färden och hända som och där. Att god tryck och cykla och tatcha och i hånd. Till lucka, till jämt och drång. Till lucka, att vatten är så glad. Och i vikon är färden och hända som och där. Att god tryck och cykla och tatcha och i hånd. Till lucka, till jämt och drång. Vi får synja tvåra trätt allt. Är vi för oss över annars, okej? Min god är så stor. Så nu må vi att ropa standa. Ja. Lukar rösa upp armen skulle lustat söver, ja? Min god är så stor och stärsker och gåer. Ja. Kom upp och standa, kom! Löt. Yes. Min god är stor, så stärsker och gåer. Inte som han inte kan. Min god är så stor, så stärsker och gåer. Det är inte som han inte kan.
får synge dubbeltvars nu, okej? Ja. Mun god så stor, så sterkur og bjauer, der ikke som han ikke kan. Mun god så stor, så sterkur og bjauer, der ikke som han ikke kan. Han vår skap, for skatt og kvandel, her vi og skjøttnor der atler. Mun god så stor, så sterkur og bjauer, der ikke som han ikke kan. Og så det en sanger som øyder kvørst og et lyfte. Ui Guds bok satt, kvørst kapittel, kvørst vers rett. Henda vissan gjer mot hjärsta glatt, kvørst et lyfte ui Guds bok satt. Tittoi, nu får vi ta en søvi om Nova. Vet du hva det lyfte Det ikke lytta nærkrana. Hva det lyfte? Det faktisk når man lovar okkurst. Og i Bibelen her stender alt mølt som Gud lovar okkur. Og etter at han lovar jeg bjerga Noa. Og han bjerga jo, og det han helder alt som han lovar. Vi får sin kjenda sangen, Arm for oss av. Ja. Första lyft i Guds bok satt, först kapitel, första vers rätt. Ända vissa ger mot hjärsta glatt, första lyft i Guds bok satt. Första lyft i Guds bok satt, först kapitel, första vers rätt. Ända vissa ger mot hjärsta glatt, första lyft i Anna, varsågod. Nu kommer Anna fortelle søv. Hvis du tog meg, altså, det for å ordne. Deiligt att sucha det kun här i söndagsskolan. Det så deiligt att det är kom. Varst du kvärt? Vi får fortälja en söv. Och varst du kvärt? Hon stämt nämligen upp. Ojna för. Var då med över som är Noa. Han är här. Han kommer vi jag kunde. Här ser. Deiligt han är kommen. Ojna för var då med över som att Noa. Noa, han var en rättvis med som tror ju på god. Han lustar efter gode, han tog sig vid god, och han älskar bara vara samman vid gode, och så du och jag älskar vara samman vid akkurat vinen. Men tog en hon tjeck, och nek folk, de fyllt och alla hjörna. Men tog värre, så var det inte att falskna så nu. Alla stanna, hade och glömt om god, och gör då bara alla dagen. Alla stannar var synd, sjuka, deje och eledging. Allt det som god hatar allra mest. Men en dag så säger Noa, säger god igen, vars du vet, allt är inte gale. Falskjen här på när, det har fyllt man har med synd och hatre och stegen för karlöka. Det är för att lägga sig själva och för en annan, vars du vet, är för att stäcka dem. Noa, vars du vet, du ska bytja en örsk. Vars du vet en örsk är? Det är en stor baktor. Hvis du tittar ett rum här så ser du att det är. Men ikke, Noa, jag visste det, ikke? Kan du vet här upp? Här är en teckning. Skal du visste att Noa gav hon akkurat hur han skulle, nej, god gav Noa akkurat det som han skulle göra. Hon ska vara så länge. Hon ska vara så hög. Vars du vet, jag får sända öll djurarna till dig. Och skulle vi i örskorna, och pæra kvarjens läge, komma vi in i örskorna, och din familj, till skulle få en båda örskorna vid alla djurarna, jag får bjärka där. Jag får vara tjatikon, till lov jag. Och god, han helter allt i sina lyft. Vars du vet, en vattenflå för att komma. Jag får skåla alla synderna, alla önska borstor, men jag får bjärka Noa och alla familjerna och alla tajma som är på örskorna. Och i örskorna är det allt trygg och god, han helter allt sin lyst.
Noah, han akta I god og gjør det som han sier. Og så, ta ørsken var klar og alt var liot pakka, så sier god, Atlomborg! Og så kom og öll djurene, alla stene fra, hugsa deg om hvordan det hever seg ut, ta öll djurene kom, öll som krupa, öll som hoppa, öll som renner kjøtt, de som søgn og de som larma, de som flikva, de som ordentlig mjuk, de som ordentlig sløymot, hø og kløn, stor og små. Ja, det var jo en fantastisk sjøvn til alle disse djurene kom. Kjenner du noen av djurene? Ja, onkel kjenner dere, så? Og ja, nå var alt kommet. Så får Noah og familjen og alt djurene ombord. Og god, han lett sjølver horen etter. Og vet du hva så? Så hendte noe. Nå hendte noe. Vet du hva hendte så? Ja, nemlig, det får jeg rekne 4 fyrst og fer. Og det rekne jeg, og det rekne jeg, og rekne jeg, og rekne jeg. Det er jo minutter. Det rekne jeg i timer. Og timer ble til dier, og dier til viker. Ja, det rekne jeg i 4 dier, og 4 nætter. Då var det ikke rekt. Vi ikke rekt, vi får rekna vi øyne og fingre. Rekna I det spekljene. Og så var vi ikke 2. Nå rekna I det synde mår. Jeg hører det der blir jeg rekna. Og så rekna I det 30 fingre. Og 4. Og så rekna I det ordentlige hørst. Ta fåra øysa nyer. Og ta årste og årste. Og rekne ble til hiljar, og hiljar til åger, åger til vøtt, og vøttene ble til en større vattflå. Alt ønta, og synden ble skåla borster, og alt døy. Og ikke var etter. Best de som var ui østene, var bjerka. Her. Skal jeg ta konsernen nesten, Vet at det hvert? Nu for østene reka og rutla. Og for å rutla og I brøtan til alt noen. Og I ætlen tåreslått noen. Og I snarljøs noen. Men I tjøk noen alt. Så var god vi nøvutøym. Og så han lova. Til god, han helter alt det sunn lyfter. Så det, er du også nere? Yes. Varst du hva? Jeg kjenner en sang som gjør så. Kjenner til en sang som gjør så? Jo, vi synes ikke. Jeg hadde vært sin giverom her, og kanskje kjenner du en som gong så? Yes. Hva gjør vi? Synes ikke vi kan, eller hva? Vi synes ikke alt sammen. Yes. Det må rudla vi. Ikke det? Ja. Ja. Noah, du finner ikke sjåvers nå? Kjørtla? Nastan, Uff, varst du kvart nå? Tøy beter, nå helt opp hæta rekna, og solen går fram, og en vinter kom, og vattnet for spekljane av mikka bort. Men, knappt jo en dagen, så rente Østjen seg fastan og i en fjallatopp.
Noah, han lette vindet opp, og frusk luft kom inn i ørsene. Hurra, røpte djurene, de ble så glede. Noah, han sendte fåglar ut, tjøkte vindet for å vite om noe land var kommet undan. Først sendte han en ravn, og så igjen en dikva. Dikvan, hon løytei og løytei, svøymant i Atlantet, og jo med sann, nå sa hon land. Hon flei heim til Noah, vi er noen nøyvaksnen, nu fann hon det, er noen nøyvaksnen, oljebleie. Alle arsjene, de var så mega glede. Ja, hetta, nå visste de, hetta meste, at hun er funnet et tre, og en naturra gjør. Så kjøtt som det var trygt, så sier Gud vi Noah, færre nu ut ur arsjene, og den fakna vår, at djurene var så glede, de var dansante og hoppande ut ur arsjene. Onkel bare der ut, det var helt fantastisk. Det var godt å slippe ut. Det første som Noah gjørte, da han var kommet ut, det var å takke Gud for at han er bjerget honom, just som han er lov. Og vite det hvert, det første som Gud gjørte, det var å love og det træt. Han sier, Noah, vær så god, jeg ferdig omgang til atter og letja hjørna ved en vaktflå, som jeg sier. Jeg lovde. Og lykka som en kruksmauer, som han ikke boa sånn opp, at han har en stauran bardeia, så sier Gud, hikk, prøver vi for hitja, og ikke oppettene, hikk, jeg har hangt boa mine skutsjene, her oppe i skuinen, være en vekker elabøye, kjørte borsru jøse. Så kjenner denne skjermen noen? Kjenner de elabøa? Vi suttjer noe det enda i det, og vi kunne stadigvæk minnes dette lyftet som Gud gav Noah. Det er stadigvæk det samme. Og vet at det hvert, det tjekk ikke så reie lengt høy, så ble atter gær. Folkene for atter å skikke seg ytla, men Gud var ikke klekker av Jesus. Han visste at dette for hente. Gud har en atlan, ikke at å lette heimen, men jeg bjerga honom. Og en dagen sendte Gud sin son at bjerga og at frelsa okkon ødlom fra synden okkara. Jesus, han døye for alle syndene, og tjøkken han, ser han okkon røyn fra synd. Jeg vet ikke en annen vide. For jeg lette meg i. Vær så god. Det er akkurat nok som om da Jesus sikret okkon. Hvis vi trykker på Jesus, så henter noe vi okkon. Vi brøytast. Hjertet til okkon, som er fullt ved synd, God kommer nøyta. Jesus selv, og det er akkurat nesten synd til såleisene, som om at vi er lagt en ui Jesus. Hva vet du om jeg sier ui her? Såleis. Og litt på henne. Og selv om vi er en ui, og vi er akkurat som vi er, fotle synd og gjør alt mulig skøft, så brøyter Jesus hjertet til oss. Han gjør oss pura røyn, og så da Gud hykker etter oss, så ser han faktisk ikke oss. Hva skal han se? Han ser Jesus. Han ser at Jesus har galt i alt for oss. Han ser at Jesus, han tok alle mine synd, og han brøyter oss hjørst. Det hender da vi trykker på ham, og det er lyftet så Gud selv sier i Bibelen. Det han sier at øk som trykker har vi alt liv. Og nå, det er helt visst at Gud, han helt sin lyfter, ikke det? Det er pura visst, og han helder øysen til om tid trykker på Jesus, så er tid frelst. Dette var sjøvann til å komme ut det. Vær så god søva. Nekvdjøra. Vi er klare her. Hon er det. Vi får synge 2 sanger. Er du kommer? Ikke? Så nu får vi lukke røysokken opp, så forklarer jeg at lære dere et vers. Vi får synge om vær en fyrvaltor. Hvor er nummer 2? Er det galt med nummer 8? Det er nummer 7. Hvor er nummer 2? Så
Sophos Rickard och lyssnar, right? Okej. Okej, men här är det Om jeg var en fyrvalder, kom vi til å røyse oss opp. Da vi sitter igjen og løter, ja. Godt at vi kan røyse oss og gjøre teken. Yes, alt røyses jo. Alt på sant. Og nå. Om jeg var en fyrvalder, så vekker og så litt av. Og om jeg var en doar rost, det under vattnen og heien blås. Og om jeg var ta minsta mus, så heien på ranta vakrasta hus. Men god er takkje fyrir at jeg Tui tu gass med et hjärsta, tu gass med et smur. Tu gass med Jesus og tu gass med et dur. Og god er takkje fyrir at jeg Så det här snackar du. Om jeg er høtt og slokker der, så heie er bæra reipa mer. Og om jeg råd som panda tjekk, og kom for kinstur til fram er flekk. Og om jeg var en kengura, så heie hoppa hatt til Afrika. Men god er takkje fyrir at kom så! Tui du gass med et hjärsta, tu gass med et smur. Tu gass med Jesus og tu gass med et dur. Og god er takkje fyrir at Oi, det fremstått. Tui du gass med et hjärsta, tu gass med et smur. Tu gass med Jesus og tu gass med et dur. Og god er takkje fyrir at Og en annan sjanger om djur, det er god kvann en småfugl. Heverskapt. Vi tar han, Arne Klara kommer. God kvann en småfugl heverskapt, han føyer bærar tår. Men älskar han en fåglarnar, älskar han tåmör. Han älskar mig, vojt han älskar mig. Han älskar tan som lyteler, och så han älskar mig. God kvannar småfugl heverskap, han føyer bærar tår. Men älskar han en fåglarnar, älskar han tåmör. Han älskar mig, vojt han älskar mig. Han älskar tan som lyteler, och så han älskar mig. Tack, så kommer Klara. Så setter du nok nyren og luttla løt jeg tratt. Och man høyrer med. Høyrer man med? Man høyrer med? Yes, overstøyligt. Jeg atler faktisk ikke at de skulle sitte så ræla meg. Jeg halte man minnes meg bedre hvis man flyter seg sin. Ja. Så brenner man også sine kalorier. Det er ikke godt. Man skal äta møyr. Jesus var god. Han lovade Noah at det skulle ångande räkna sånn jeg var. Er var vi råpe som det skal ikke råpe snart. God lovade Noah at det skulle ångande räkna sånn jeg var. Så visste jeg Noah alla boan, akkur som Anna fortalte jeg. Og et annet som god lovade, det var at hvis man tror på Jesus, så skal man være frelst. Og god helder alt ut til at man lover. Det er det verset som vi får trene nok nu det. Så vi får få et pent vers oppe her. Her.
Og her er ørsten vi og alt. Og verset, det stender jo en bok. Jeg vet ikke det har hørt om det her bøkene. Det er en sånn som man alltid bruker i sundagsskolen, og nægger som var ikke sånn øyder. Bibelen, nemlig, Bibelen. Verset stender i Bibelen, stender i Apostlestøvne 16:31. Det er pjøs ikke minnast. Hitt er viktig. Verset er, trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelst. Så vi får trena til ham, men først vil jeg ha at de lukker røse deg opp. Onka rumper skal næsta vi nægge stål. Øtl. Og det er lytelbøten, og det er mealfolk, og det er også de gamle folkene. Øtl skulle opp av stand. Og vi får så øsne, her er onka rumper her oppe, så næsta vi onka stål der. Ja. Og han kan slippe sida. Hvis man ikke dår å snakke, så brukar man hendene å snakke vi. Og det er det som vi får lære oss i det. Vi får si verset, vi hender noen tjokk. Så de kunne fortelle ødlom, bare de som bruker årene, og de som velger ikke bruker årene, og de som ikke kunne bruke årene. Ødl kunne høyre hette verset. Først får vi da si verset bare 8 hendene. Så sier vi 1, 2, 3. Trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Akkurat. Og så får jeg prøve det første. Det er trygg. Så pågår vi inn, og i høyland jokken. Trygg. Nu får jeg prøve, og så tar man i livet og sier trygg, så sier man ikke trygg ved hendene mor, så skal man gjøre så. Så du sier trygg, og så kører hendene ned. All right? Yes. 1, 2, 3. Trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Akkurat. Og nu er det den neste. Så sier vi trygg av Herren. Vi tar 2 i øynene. Jesus Kristus. Hva gjør man så til Jesus? Tog naklene kom i hendene, nemlig. Og vi peker opp etter til Herren, ikke det? Så først peker vi til akkurat høyt. Trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Yes, jeg skal ha rødt mye i nemlig. Nå sier vi alt verset. Vi har så. Minst til, tar man i livet og sier året, så skal man ikke truste høyland vår, tar man sier Herren. Så nå snakker vi hender noen. Så sier vi trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Rødt meg ikke med herfra. Jeg var først, det er litt. Og så sier vi øynene for at tredje. Verset vi då nu att säga trygg, vi då att säga Herren, vi då att säga Jesus, Kristus. Och vad är det som ska vara frälster? To, nämligen. Och men vi pojkar to vara frälster. Så säger vi ösnen 2 i ögonen och nu säger to vara, och så gör vi så. Häntnar framför på en annan. Vara frälster. Så tar vi säga frälster, så gör vi så frälster. Er de klar? Nu gjør vi alt i øynene. Skal lykke å si øynene for et tredje, så vi minnes hvordan det er. Vi sier trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Altså, akkurat rumper næste vi akkurat stål her fremme. I alt man snakker nek bedre til man stender oppe, og ikke nek bedre tenkt til man stender oppe. Så oppa standa, rattar ikke, nå då vi ordentlig vel. Er de klar? Du er ordentlig vel. Vi gjør alle teknene. Yes, det er godt. Andre holdt inn. 1, 2, 3. Trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Og til det går. Og nå slipper bare jeg si det. Nå får det bare jeg si verset. Og tid skulle bare gjøre tekn. Så hver andre statikken til løymer fast der. Ordla fast, bare jeg slipper snakke, det er godt. Bare jeg slipper snakke, og tid skulle bare gjøre tekn. Er de klar? 1, 2, 3. Trygg av Herren Jesus Kristus, så skal du være frelster. Ordentlig godt. Hatt verset, og hatt kom vi ordentlig godt minnes til, at dette er det største lyftet som Gud gav, det var at hvis vi bare trygger, så kommer vi være frelst. Ordentlig godt, det er overfor. Jeg hadde skulle klappe for deg med sjålen. Yes.
ska få det ordet. Tusen tack. Vi får synja en sang är vi färra hem allt, ja? Och tog man till att göra tåg. Ta tog man det. Jag ska tåga främst. Jag är chaufför. Okej, vi får göra tåg. Nu kan vi måste synja tro. Detta blir spännande. Detta blir spännande. Yes, vi hoppas vi får en neck för att vi tar oss om det. Detta blir det långsta tåget nära då. Yes, det är det. Yes. Det blir ett ordentligt längt tåg. Jag vet inte ska färre. Nej, det där. Yes, nu är vi över, ja? Ska vi bara börja och så kommer det bara trät, Ja, det är alltid. Ja. Och hinner mot jag tecken, hvis det ikke vi tar Ja, och synja. Och synja. Ikke? Ja. Okej. Kjøtt for tårtje av sted, kom nu vi og sia, vi færas vel bussen sted. Jesus førare færa sjeile, halleluja, til røya kjenner tje. Och så är det då. Så. Jag är flöjdan. Och så beep, Arnars. Beep, kom av sted. Tjock, kører tåget. Og vi kalder med lusen sted. Arnars. Kjøtt for tårtje av sted, kom nu vi og sia, vi færas vel bussen sted. Jesus førare færa sjeile, Halleluja, til røya kjenner tje. Og så Arnars, kom. Jeg er fløjdan. Beep, kom av sted. Så, tjock, kører tåget. Og vi kalder med lusen sted. Kjøtt for tårtje av sted, kom nu vi og sia, vi færas vel bussen sted. Jesus førare færa sjeile, halleluja, til røya kjenner tje. Nu er det flott da. Jeg er fløydan. Beep, kom av sted. Tjock, kører tåget. Og vi kalder med lusen sted. Ja. Kjøtt for tårtje av sted, kom nu vi og sia, vi færas med bussen sted. Jesus førare færa sjeile, halleluja, til røya kjenner tje. Så Arnars, kom. Jeg er fløydan. Så beep. Kom av sted. Tjock, kører tåget. Og vi kalder med lusen sted. Och vi Kalder med lusen sted. Ordentlig er godt. ska vi lukka lov att finna åter till här som det var så det inte missar mamma och pappa väck. Det er veldig lett å finne dere nu. Ordentligt stortligt. Tusen tack för att ni kom i söndagsskolan i det. Det möte efter klockan 4, klockan 6. På kväll och så ungdomsmöte i Östen, ha? Klockan 3. Ups, skylta. Klockan 3. Viktigt. Klockan 3. Och klockan 6. Till rätt, ha? Och det badnansing in i kajötlen. Kajötlen som hon badnansing. Och här är allt möjligt som man kan göra. Så det bara komma och möte. Vi är så just. Tack för det.